med det. Och vi slutade förra veckan med att säga att en av de sista verserna vi läste från kapitel 1 där, den här versen, salig är den som tar emot det här ordet. Salig är den som tar emot ordet. Och det finns 7 sådana här saligprisningar i Uppenbarelseboken. Surprise! Att det är 7. Nej, det är klart att det är 7, för det är Johannes som har skrivit det här. Och det är Jesus som säger att det är en helt och hållet, fullkomligt Guds egen välsignelse. Han säger, lyckans ostar är ni allihopa om ni tar emot det här ordet och tar det till hjärtat och lever det här. Därför det är ju så alltid att ett ord, ett Guds ord, som bara liksom blir någon form av intellektuell övning, den är död. Vi kan ha hur mycket kunskap som helst. Och i Bibeln kallas det för att man är uppblåst. Att det blir inte något mer. Utan det är inte någon nytta. Utan ordet är en färskvara på så sätt att det måste tas tillvara hela tiden. Vi måste använda ordet som Gud ger oss. Och då tänker jag framförallt på det här ordet som liksom har ramlat en trappa ner i hjärtat. Vi har väldigt mycket information och det är bra, för information behöver skaffa oss. Men ibland så landar informationen ett snäpp till i hjärtat på oss. Och så säger vi, wow Jesus, det här vill du säga till mig. Ja men okej, då ska jag ta med det här och göra någonting med det. Till exempel, det här är en genre som jag kan förstå när jag förstår att det är en genre. Då behöver jag inte bli så stirrig över det. Och någonting jag bara säger om den här genren, apokalyptisk litteratur, det är ju att den är väldigt svartvit. Det finns onda, det finns goda, det finns rätt, det finns fel, rättfärdiga, ogudaktiga. Alltså det är svartvitt hela tiden. Och det gör att när man läser det här så kan det kännas väldigt hårt. Och det är det. Det är precis så som den här litteraturen är. Den är liksom antingen eller. Det finns inga gråzoner, det finns inga mellanting, det finns inget halvdant, utan det är antingen eller. Och det är väl det här som gör att det är så svårt för oss idag att läsa. I alla fall tänker jag det. Därför att jag tänker så att men måste man inte vara lite flexibel så där liksom, att men det kanske inte är riktigt bara det och bara det liksom. Kanske finns någonting där mittemellan. Och det är klart att i livet, att vandra med Jesus, det gör vi ju, det är en levande vandring vi gör. Det är liksom varje dag i besluten i det vi gör, då är livet inte svartvitt, det är det inte. Utan varje beslut så får vi tänka, Gud, i den här situationen, vad ska jag göra? Vad är din väg i den här situationen? Men när vi kommer till de här frågorna, som Uppenbarelseboken handlar om, då är det mycket som faktiskt är svartvitt. Och därför tror jag att kyrkan i allmänhet inte har läst Uppenbarelseboken de senaste kanske 40 åren. Jag blev frälst som 6-åring när det var de här ursprungliga Left Behind-filmen. Då var jag 6 år, jag förstod inte att min mamma och pappa lät mig se den där hemska filmen. Och jag är uppvuxen i en kristen familj och jag tänkte, jag vill inte bli kvarlämnad när de åker till himlen. Så jag blev frälst och det var av hela hjärtat och jag minns den stunden och jag vet att det var på riktigt. Det var på riktigt. Men sen dess har vi inte pratat så jättemycket om det här med att Jesus kommer tillbaka. Att det finns 2 alternativ av vad som händer med oss som enskilda. Och kanske också med oss som församlingar. Vad finns vi som församlingar? Det ska vi titta på idag. Nu hade jag ju skrivit, temat idag var ju både Jesus och församlingarna. Och jag inser att det är ett jättestort ämne. Så vi kommer titta väldigt kort på församlingarna. Men titta lite djupare på Jesus. För han är så väldigt intressant. Eller hur? Han är fin att titta på. Och bara det att jag sa att han är fin att titta på, bara det visar att jag behöver läsa Uppenbarelseboken. Därför att i Uppenbarelseboken då faller man som död ner på marken när man tittar på Jesus. Därför att han är inte fin. Han är majestätisk. Han är majestätisk. Den här boken börjar ju, som vi sa förut, med att Johannes berättar om sig själv. Och i vers 9 som vi börjar i, då säger han, jag, er bror Johannes,
som i Jesus delar lidandet och riket och uthålligheten mer. Och så berättar han att jag fanns där på den här fängelseön Patmos. Dit han hade hamnat på grund av Jesu vittnesbörds skull. Så därför att han var en kristen, därför att han predikade, hamnade han här. Johannes, som Amanda berättade, han var församlingsledare i Efesos. En stor, en växande församling. Den församling som vi egentligen vet mest om i hela Bibeln. Därför det står ganska mycket om den församlingen. I Apostlagärningarna berättas att Paulus var där i 2 år. Och det berättas om Aquila och Priscilla som kom dit som församlingsledare. Det berättas om andra som fanns där. Det berättas om vad som hände när folk började skrika på Paulus för att man slutade be till Diana. Gudinnan som de bad till i Efesus och som alla turistaffärer ville sälja souvenirer från. Allt det här, det berättas om i Apostlagärningarna. Och så förstås Efesierbrevet. Och då vet vi den här, hur Paulus skriver det här rundbrevet till bland annat Efesos. Och så berättar han om hur man ska leva som en församling. ABC, lite grundutbildning i församlingsliv. Och så kommer då det här brevet som Jesus har skrivit. Jesus skrev epistlar. Har du någon gång undrat varför Jesus inte skrev någonting i Bibeln? Det här har han skrivit. Eller? Ja. Därför det börjar ju så här. Att Johannes där på ön, han ser en syn och vi läser. Det är på Herrens dag. Det kanske menas att det är en söndag. Det kanske menas något annat. Men det är på Herrens dag. Kanske medan församlingen samlas till gudstjänst. Tidigt på morgonen när alla ska iväg till jobbet. För söndagen, det var ju en vanlig arbetsdag. Men då samlades församlingen. Och då kanske han liksom i tanken är med dem där. Och så läser vi från vers 10 kanske. På Herrens dag kom jag i anden och jag hörde en stark röst bakom mig som en basun. Skriv ner i en bokrulle vad du ser och skicka den rullen till de 7 församlingarna. I Efesos, Smyrna, Pergamon, Thyatira, Sardes, Philadelphia och Laodicea. Jag vände mig om för att se rösten som talar med mig. Och när jag vände mig om, då såg jag 7 ljusstakar av guld. Och mitt ibland dem stod en som liknade en människoson. Klädd i en hellång dräkt och med ett bälte av guld runt bröstet. Hans huvud och hår var vitt som vit ull, som snö. Hans ögon var som eldslågor. Hans fötter liknade skinande brons som glöder i smältugnen. Hans röst var som dånet av väldiga vatten. I sin högra hand höll han 7 stjärnor och ur hans mun kom ett skarpt tveeggat svärd. Hans ansikte var som solen när den skiner i all sin kraft. Och när jag såg honom föll jag ner som död för hans fötter. Men han la sin högra hand på mig och så sa han: var inte rädd. Jag är den första och den sista och den levande. Jag var död och se, jag lever i evigheters evighet. Och jag har nycklarna till döden och helvetet. Skriv ner vad du har sett och vad som är och vad som ska ske efter detta. Så Johannes, han som delar lidandet, riket och uthålligheten med församlingen. Han ser den här personen som säger till honom: var inte rädd. Och det här att falla ner som död för fötter, att falla ner för fötterna. Det är ju Gamla testamentets form av tillbedjan, när man faller på sitt ansikte. När det i Gamla testamentet talas om att man tillber, det ordet betyder att falla ner platt på marken som död. Och det är en kroppsspråk som pratar om totalt utlämnande. Att säga att Gud, här är jag, gör vad du vill med mig. Jag låter mig själv vara helt försvarslös gentemot dig. Du kan göra precis vad du vill. Jag är här bara för din skull. Men under den här tiden så lever det, alltså det som händer i historien omkring oss påverkar vad vi säger och vad vi ser. Och under den här tiden så har vi den här kejsaren, Domitianus. Han blev kejsare på tidigt 50-tal och var kvar till 96 faktiskt. Och han såg sig själv som gudomlig.
Kejsar Augustus, som var kejsare när Jesus föddes, han var den första som sa att kejsarna är gudomliga. För när Julius Caesar dog, då såg han en stjärna, en komet på himlen och sa att det måste vara Julius Caesar som har blivit upphöjd till himmelska, som har blivit en gud. Så han tryckte på ett mynt med sig själv på ena sidan och så en stor stjärna med Julius Caesar på den andra. Och så sa han att från och med nu är kejsarna gudomliga. Och därför började man bygga tempel till kejsarna. I Rom, där blev man gudomlig efter sin död. Men runt omkring i riket, på de orterna där man försökte liksom hålla sig väl med Rom, där såg man kejsaren som gudomlig redan innan de dog. Och därför byggdes det tempel. I den här delen av världen som jag alldeles strax kommer se, där fanns det massor av tempel till kejsare. Också till Domitianus. Men de här kejsarna, de krävde tillbedjan, därför de var Gud. Och han ville att man skulle kalla honom för Herre och Gud. Han var Herre och Gud. Så när Johannes ser den här synen med Jesus, du får tänka dig in att du är någon som läser det här brevet, de första som tar emot det. Och du vet att du har en kejsare, tänk om vår statsminister helt plötsligt skulle få för sig att vi ska kalla honom för Herre och Gud. Kanske inte bara få för sig, men med våld införa det. Och se sig själv som mycket, mycket mer än en människa. Och så säger Johannes, den här personen, han förstår att det är Jesus. Och han säger, här är jag. Och då faller Johannes ner i tillbedjan. Precis som man brukade hälsa kejsaren, så hälsar Johannes Jesus. Och Jesus säger, var inte rädd. Jag är den första, jag är den sista, jag är den levande. Och jag har nycklarna till döden och helvetet. Så där börjar han att säga, jag är den första, jag är den sista. Alla andra kommer och går. Kejsare kommer och går. Politiska idéer kommer och går. Kulturer kommer och går. Civilisationer kommer och går. Men jag, säger Jesus, jag är den första och den sista. Jag står fast. Och ibland i Uppenbarelseboken så står det att jag är alfa och omega. Precis samma sak. Första och sista bokstaven i det grekiska alfabetet. Jag är den första, jag är den sista. Jag är början och jag är slutet. Och så säger han att jag är den levande, jag var död, men jag lever. Och när Jesus dog, då dödade han döden. Vi ska alldeles strax titta på det. För det här var ju det största som kejsarna kunde hota folk med. Det var ju liksom det enda de kunde komma med för att få folket att tillbe dem. Om ni inte gör det, då kommer ni dö. Men Jesus säger, jag har vunnit över döden. Jag är den levande. Och dessutom har jag nycklarna till döden och till helvetet eller dödsriket eller till graven. Det beror på hur man vill översätta det ordet. Jag har nycklarna till både döden och graven, dödsriket. Okej. Och där är Johannes och möter Jesus. Och Jesus säger till honom, skriv ner det du har sett, vad som är och vad som ska ske efter detta. Och Johannes, han är ju en av de här ögonvittnena som vi har i Nya testamentet. Hans evangelium, det 4:e evangeliet i Nya testamentet, det skrevs någonstans här omkring. Och kanske skrevs det efter att han har mött Jesus här. När Jesus säger, skriv ner vad du har sett. Och så skriver han ner och säger, jag är ögonvittne. Och i Johannes evangeliet, där säger han själv att han har varit med och sett och hört. Och i första Johannes brev, där står det flera gånger, det som vi har sett och hört, det är det vi berättar för er. Och så säger Jesus, ja men inte bara det, utan berätta också om vad som är, vad som händer just nu. Och vad som kommer ske framöver. Så det här är uppdraget som Johannes har fått. Johannes var ju en av de 12 lärjungarna. Han var en av de 3, om man säger den innersta cirkeln. De här allra bästa vännerna till Jesus. Hans bror var en av de allra tidigaste martyrerna. Så det var Johannes kvar och så Petrus då, han som liksom var ledaren i gänget där. Men Johannes, han hade varit med Jesus under de här 3 åren då Jesus tjänade. Och när han skriver sitt evangelium, då berättar han om Jesus som en otroligt nära och enkel person att ha att göra med.
Han berättar om Jesus som möter Nikodemus, en rådsherre, en förnäm man. Och Jesus, det här samtalet som Jesus har med honom på ett otroligt fint sätt. Och så berättar när Jesus möter kvinnan, samariska kvinnan vid brunnen. En kvinna som kanske är lite utsatt i sitt samhälle, en kvinna som kanske har det jobbigt och svårt. Och då kommer Jesus dit och möter henne på hennes villkor. Han berättar om när Jesus uppväcker Lazarus ur graven. Han berättar om blinda män som får sin syn igen. Och det är så många sådana här nära möten som Johannes berättar om. Han säger, när jag gick med Jesus här på jorden, de här 3 åren, då var Jesus så närvarande i människors liv. Han kom människor så nära. Och han kände med dem och kände för dem. Men nu, när han kommer till Uppenbarelseboken, då är det en helt annan Jesus. Det är inte konstigt att han säger, jag såg någon som såg ut som en människoson. Men han var svår att titta på det för att hans ansikte sken som solen. Och han liksom glänste överallt. Och jag såg liksom bara den här vita klädnaden. Och jag såg liksom de här ljushållarna som han hade. Och jag såg allt det här. Jag kunde inte riktigt skönja hans drag. Men så kanske han känner igen rösten när Jesus säger, var inte rädd. För det är en sån här sak som han sa väldigt ofta. För den Jesus som Johannes gick med där i Galileen och Jerusalem. Det är inte exakt samma Jesus. För nu har Jesus varit nere i graven. Han har varit nere i dödsriket. Han har vunnit mot Satan. Han har triumferat. Och han är förhärligad, kallas det för i Bibeln. Det betyder att han är något annorlunda. Men han är fortfarande Jesus. Så när Johannes möter Jesus nu så möter han en förhärligad Jesus. Han liknar människoson, han har en lång dräkt med guldbälte och alla de här sakerna. Och då tänker jag så här, Amanda var så bra förra gången, hon sa att vi ska slå upp i Gamla testamentet. Är det någon som vill slå upp åt mig? Daniels bok kapitel 7, vers 9 och 10. Amanda sa så här att jättemycket, i varje vers nästan i Uppenbarelseboken finns det åtminstone en hänvisning till Gamla testamentet. Det kan finnas flera hänvisningar till Gamla testamentet. Men det är som att Johannes skriver Uppenbarelseboken med ord som man hämtar från Gamla testamentet. Och därför är det så bra att läsa igenom Daniels bok och Hesekiels bok och Sakarja och dessutom Moseböckerna. Så har man en bra grund att stå på när man ska läsa Uppenbarelseboken. Man kan läsa ändå och annars också. Men det är inte något fel att läsa sånt heller. Är det någon som har hittat det? Daniel 7, 9-10. Så Daniel, den här biten av Daniels bok är också apokalyptisk. Så han använder det här språket. Och då använder Johannes samma sak. Känner ni igen det? Den gamla med vitt hår och vit dräkt och en glödande tron. Vi läser Daniels bok kapitel 10. Bläddra bara en sida. Kapitel 10 och vers 5-6. Vi ser om vi känner igen någonting mer här. Känner vi igen det? Samme Jesus, samme Gud som han möter. Och då är frågan, ser Gud ut så här? Det här är apokalyptisk litteratur. Okay. Det säger ingenting om att Gud ser ut så här. Det enda vi vet från Bibeln är att en dag ska vi möta honom ansikte mot ansikte. Och då ska vi se honom tydligt. Inte som genom en dålig spegel, utan då ska vi se tydligt vem han är. Och jag tror att vi kommer känna igen honom. Men så här beskrivs det. Det beskrivs som någon som har lång dräkt med guldbälte. Det var så prästerna klädde sig. De klädde sig i långa vita
kläder. Det var de som betjänade inför Gud och inför människor. De var liksom mitt emellan Gud och människor. Hade man guldbälte så pratar vi om konungslighet. Vi pratar om det dyrbaraste som finns. Och det visar att vi talar om inte vilken präst som helst, utan vi talar om det allra högsta ämbetet. Håret var vitt som ull som snö. Vi pratar om att vitt pratar om renhet, om helighet. Det finns ingen smuts, inga fläckar, utan det är bara perfekt. Ögon som eldslågor och fötter som glödande brons. Det talar om makt som går ut, det kan tala om dom, det kan tala om vrede, att det går ut. Där ögonen liksom, vad säger man på svenska? Som man lågar, eller vad säger man? Man är riktigt arg. Man tittar på någon och man bara säger, åh nu brann i ögonen på dig. Och så dessutom en röst som låter som dånet av väldiga vatten. Eller som många röster tillsammans, lite olika översättningar. Så Jesus, han kommer till Johannes som en konungslig präst. Han kommer som ett medlare mellan Gud och människor. Och dessutom säger han att jag är den som var död med den som lever. Jag är början och slutet. Jag är den första och den sista. Och så står han där. Och han står bland de 7 lamphållarna. Och som jude då så skulle man tänka på menoran som fanns i templet. Den här speciella ljusstaken som Gud hade sagt till Mose att de skulle göra. 7 armar. För 7 är Guds tal. 7 armar med oljelampor på. Tänk om vi kan tända alla oljelampor. Så jag får ändå stå där borta, annars blir Mike förtvivlad. 7 ljushållare med oljelampor. Det var ju så den fungerade med nåran. Och varje dag så behövde man fylla på olja. Behövde se till att det fanns olja så att det kunde lysa. För om oljan tar slut, då slocknar lampan. Och vad har man då för nytta av lampan? Känner du igen en liknelse om det här? Och de 10 jungfrurna som stod och väntade på brudgummen. Och det här handlar om samma sak. De stod där med sina oljelampor. Och det brann och det fortsatte brinna. De var redo för att ha med sig extra olja. Jag kan ställa på bordet där borta kanske. Vi får se hur länge den brinner. Men när vi nu går in i själva texten, då finns det vissa grundförutsättningar, grunduppfattningar som jag vill bara lägga ner. Vad är det vi tror om Jesu återkomst? Och det här är gemensamt, oavsett hur man ser på Uppenbarelseboken, så är det här texter, och det här är bara ett liten del av de texterna som finns i Bibeln. Det talas mycket om Jesu återkomst. Och det finns vissa drag som återkommer. Och eftersom de återkommer på olika ställen av olika författare i olika tider, då tänker vi att det är antagligen sant. Det är inte bara någon som liksom har haft en feberdröm och kommer på det här, utan det är nog på riktigt det här. Så vad säger Bibeln om Jesu återkomst? Och det här är sånt som jag känner att jag inte har pratat om förut. Jag har aldrig någonsin predikat om Jesu återkomst. Aldrig. Så det är spännande. Han kommer tillbaka. I Daniel så står det i kapitel 12 att innan Jesus kommer tillbaka, eller innan Gud kommer, eller säg innan den yttersta dagen kallas det för Daniel, då kommer det bli en tid av prövningar. Men det kommer bli en fysisk uppståndelse för de trogna, för de rättfärdiga. Eller en fysisk uppståndelse för alla. För vissa, för de rättfärdiga, en uppståndelse till liv. Och för de orättfärdiga, en uppståndelse till en dom och död. I Matteus 24, då håller Jesus sitt stora tal där. Och han säger att Jesus kommer komma tillbaka i makt. Första gången Jesus kom till jorden så kom han som en bebis. Helt utlämnad, helt sårbar. Han kom liksom som en av oss. Och han var beroende av oss att bli mottagen. Men när han kommer tillbaka nästa gång, då kommer han komma tillbaka i makt. På ett helt annat sätt. Och det är det som Johannes ser.
Han ser inte Jesus polaren, utan han ser Jesus kungen. När Jesus kommer tillbaka kommer solen och månen förmörkas. Det kommer bli synliga saker som händer i naturen. Alla troende kommer samlas. Det står inte hur det ska gå till. Men det står att de troende kommer samlas. I Matteus 25 och dessutom Johannes 5 och så på andra ställen dessutom. Så att alla nationer ska samlas. Alla folk ska samlas. Och alla ska stå inför Guds tron och dömas. Alla ska dömas. Och de rättfärdiga, de kommer dömas fria till evigt liv. Och de ogudaktiga kommer dömas skyldiga till evig död. Eller evigt straff. Känner ni vad fel det känns att säga sådana här saker? Eller bara jag som tycker det? Ja, men de är ju snälla människor. Ja, det finns snälla människor. Det finns jättefina människor. Johannes 14. Och det är inte alla som säger sig vara kristna som är särskilt trevliga. Eller hur? Johannes 14 så säger han, Jesus har lämnat oss för att förbereda rum åt oss. Säger Jesus i sitt avskedstal. Var inte rädda, jag går bort för att bereda rum åt er. Och han ska komma tillbaka och han ska ta oss till så vi ska vara med honom. Apostlarna 1. Jesus åker upp till himlen och det står att Jesus kommer komma tillbaka på samma sätt som han lämnade oss. Och då antyds det att han kommer i molnet. Och det här är något som återkommer, att han kommer på himmelens skyar. Att han kommer i skyn. Första Korinthierbrevet 15 står att i ett enda ögonblick ska vi förvandlas. Så snabbt. Och döden ska förintas. Man kan få PowerPointen sen om man vill. Första Thessalonikerbrevet står att en trumpet kommer ljuda. Det kommer bli en signal. Och en trumpet, när man pratar ett judiskt perspektiv, då handlar det om en varningssignal. Nu är det på gång, alla måste vara beredda. Då ljuder trumpeten. Det är det, en varningstrumpet. Vi kommer vara med Herren för evigt. Jesus kommer som en tjuv om natten, står det också. Men han kommer bara vara en tjuv om natten för de som inte är beredda. De som är beredda, där blir inte någon tjuv inte. Utan där kommer han välkomnas. Men de som inte är beredda, det kommer vara som en överraskning. En dålig överraskning. Andra Thessalonikerbrevet säger att det kommer bli ett avfall innan Jesus kommer tillbaka. Alltså troende kommer lämna tron. För det kommer bli för jobbigt att vara kristen, att tro på Jesus. Ondskan verkar i vår jord redan nu, men den hålls tillbaka. Den verkar inte till full kraft, står det i Andra Thessalonikerbrevet. Och så står det att Herren kommer med sin andedräkt förgöra den laglöse. Den här personen, eller vad det nu är för någonting, som kommer liksom driva på den här laglösheten som ska sprida sig på jorden. Men Herren kommer med sin andedräkt förgöra dem. Kan vi koppla det till bilden på Jesus som har tvegat svärd i munnen? Där har vi andedräkten, det tvegade svärdet. Andra Petrusbrevet står att domen kommer komma genom eld. Det ska brinna upp. Den gamla jorden ska brinna, men en ny himmel och en ny jord kommer. Så det här är bara några tankar som liksom är grunden för, kommer Jesus komma tillbaka? Ja, Bibeln säger att Jesus ska komma tillbaka. Att det kommer bli någonting i naturen. Och att det kommer finnas en dubbel utgång, säger man så? En dubbel utgång. Och det här är något som diskuteras ganska mycket i kyrkan idag. Kommer alla bli frälsta? Eller finns det dubbelt? Och som jag läser Bibeln, och som jag har visat det nu, så säger jag att det finns dubbelt. Och jag önskar att det fanns bara en. Men jag kan inte se något annat sätt än att det finns två alternativ. Men vad säger det då om Jesu efterföljare då? De som tror på Jesus. Vad är det liksom vi har för grundställning när vi går in i Uppenbarelseboken? I Efesierbrevet 2 säger att vi var döda, vi var andligt döda, men vi har fått liv igen. Vi har fått en andlig uppståndelse. Att vi är levande tillsammans med Kristus. Och det står att vi sitter med Kristus i den himmelska världen. Det betyder att de kristna har fått en hög position.
Att vi finns på en position av auktoritet tillsammans med Kristus redan här och nu. Är ni med? Ja. Kolosserbrevet så står det att vi blev begravda med Kristus genom dopet. Att i dopet så begravdes vi, men så uppväcktes vi tillsammans med honom också. Till ett nytt liv, till att vara förändrade, förvandlade människor. Det stora skuldebrevet är utplånat. Att alla våra skulder, det här som kan hålla oss tillbaka, som kan säga att du får inte tillhöra Kristus, det har utplånats. Det skuldebrevet är borta. Jag har all rätt att tillhöra Kristus. Romarbrevet 6 säger att i Kristus är vi fria från synden. Vi ska dela hans uppståndelse. Vi kommer få lida, men vi kommer också en dag bli förhärligade. Romarbrevet talar till mig om att en dag så kommer vi se det här hända. Redan idag så vandrar vi med Kristus, men en dag då kommer vi bli förhärligade. Ja, just det. Kristus är för oss. Om Gud är för oss, vem kan vara mot oss? Det gäller här och nu, säger Romarbrevet. Här och nu så är Kristus för oss. Vem kan vara emot oss? Och så har vi det underbara att ingenting, varken död eller liv, andemakt eller furstar, ingenting som kan nämnas kan skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Så det här är liksom vår utgångspunkt för församlingen, de kristna. Det här är vad vi står på. Det här är vad vi är idag. Oavsett våra omständigheter. Det här är vad vi är idag. Vad är Jesus för något idag då? Jesus är uppstånden från de döda. Han sitter med Gud i himlen. I Efesierbrevet 1. Hans namn är upphöjt över alla andra namn. Det betyder att han är över. Han är mäktigare än alla andra. Allt som kallas för makter, allt som kallas för härskare. Jesus är över dem. Han är över dem. I denna världen och i världen som ska komma. Och det har jag ingen aning om vad de orden betyder, eller hur? Va? Det är liksom, vi är inte där. Vad betyder de orden? Men vi tar de orden och vi säger okej, i den här världen är Jesu namn redan nu över alla namn. Men det är inte bara nu, utan det kommer vara i all evighet. Han har triumferat över ondskans furstar och andemakter. Han har inte bara liksom nätt och jämnt vunnit en boxningsmatch, utan Jesus har triumferat. Det är vad vi tror, det är vår grund när vi går in i Uppenbarelseboken. Att han redan nu har gjort det. Och Satan då? Det står ju talat en hel del om Satan i Uppenbarelseboken. Lukas 10, där står det att Jesus såg Satan falla från himlen. Ja, så Satan är inte upphöjd, utan Satan har fallit. Och Jesus såg det hända. Jesus var där. Jesus hade koll. Jesus, han föll inte, men Satan föll. Och Jesus gav sina lärjungar auktoritet över fiendens makt. Här och nu, där och då, hade de auktoritet över fiendens makt. Hebreerbrevet 2. Genom sin död har Jesus gjort den som har makten över döden maktlös. Alltså djävulen. Det betyder att djävulen som tror att han kan bestämma över döden, han kan inte bestämma över döden. Och det bevisades genom att Jesus uppstod från de döda. Och därför vet vi att djävulen kan inte bestämma över döden. Och så i Kolosserbrevet 2. Jesus avväpnade härskarna och makterna och gjorde dem till allmänt åtlöje när han triumferade över dem på korset. Så vad vi utgår ifrån, det är att Satan är besegrad. Han har inte makt, Jesus har makt. Jesus har gett auktoritet till sitt folk, där och då, här och nu. Att vara hans armar, hans fötter, hans mun och ögon här på jorden. Men Satan är inte förintad. Han är bunden, men han är inte borta. Men han är bunden under den här tiden. Och då har vi det här. De 7 ljushållarna, de 7 församlingarna. Och Jesus, han går där bland församlingarna.
Och så skriver han brev till församlingarna. Och det måste ju vara de här 7 sändebreven som vi kallar dem. Men också resten av Uppenbarelseboken. Och breven skickades runt, inte bara till en församling utan till varandra. Här har vi en bild på menoran på den 7-armade ljusstaken. Men också den här bilden på det här myntet. Där Domitianus gjorde ett mynt när hans son dog. Och då sa han, min son har nu blivit Jupiter inkarnerad. Så han gjorde ett mynt, han sa att min son är upphöjd över jorden. Han sitter på jorden och han har 7 stjärnor omkring sig. Och om det här då var kejsarens son, då betyder det att kejsaren är far till en gud. Och så gjorde han sig själv gudomlig. Och han sa, jag är Herre och Gud. Jag är er Herre och Gud. Och ni ska tillbe mig. Så där, mitt i den världen, där de här mynten cirkulerar, där man går och köper sig mjölk på lördagen, och så får man det här myntet i handen. Och så vet man, vem är det som är Herre egentligen? Vem är Herre? Vem är det jag ska böja mig för? Vem är det som ska ha min lojalitet? Och det är det den här boken handlar om. Den handlar om lojalitet. Den handlar om tillbedjan. Och den handlar om gärningar. Vad gör man när man är lojal mot Gud? Och när man är älskad av Gud? Så när Jesus säger där att han har de 7 stjärnorna i sin högra hand, då kan det också vara en bild på att han håller de här 7 stjärnorna. Det är inte alls den här som håller de 7 stjärnor, inte. Absolut inte, utan Jesus. Han håller 7 stjärnor i sin hand. Han håller hela världen i sin hand. Han är över alla andra. Och de 7 stjärnorna, det var liksom solen, månen och så de 5 planeterna som man hade upptäckt vid det här laget. Så de är 7 stycken himlakroppar som man känner till på den här tiden. Och Jesus, han har koll på dem allihopa och håller dem i sin hand. Och så säger han, skriv till de 7 församlingarna och de 7 församlingarnas änglar. Står det i min folkbibel. Det kan också översättas med ledare. Och då kommer vi in i kapitel 2. Är ni fortfarande vakna? Vi håller bara på en liten stund till därför att klockan går. Vi ska bara snabbt titta på de här olika församlingarna. Därför när Jesus sen skriver till församlingarna, då till att börja med så är skickas de ju i rätt ordning. Det här är det område i världen där församlingarna finns, det som kallas Turkiet idag, mindre Asien på den tiden. Det som heter Izmir på kartan, det är det som kallades Smyrna, staden Smyrna. Det är inte den enda staden som finns kvar från Bibelns tid. Alla de andra har försvunnit. Turkiet är ju en plats dels med mycket konflikter, men också jordbävningar och allehanda elände. Så det är många städer och byar som har försvunnit. Men om man då finns, den lilla kartan visar då var vi är, och så den här svartvita då ser vi Patmos nere i hörnet, sen den lilla ön. Den är tydligen inte större än Gotska Sandön. Jag har aldrig varit på Gotska Sandön, men det är en liten ö, jag förstår. Och det här är en liten ö som heter Patmos. Och när man skickar brev från Patmos, då hamnar man först i staden Efesos. Och sen så åker brevbäraren, han följer vägen norrut mot Smyrna, mot Pergamon på de här stora vägarna. Sen svänger han söderut igen, Thyatira, Sardes, Philadelphia. Och i Laodikea, som är en korsväg, en korsning. Ja, korsning mellan 2 enormt stora vägar, genomfartsleder. Där svänger man ut mot kusten igen och så kommer man tillbaka till Efesos. Så det ser att det är den här rundturen som brevbäraren tog. Och så tog han med sig de här 7 breven och det stora brevet förstås. Och så tog han sig till alla församlingarna. Och vi tror att alla församlingar läste allas brev. Även de breven som inte var så trevliga. Men de läses av alla. Och vi läser dem idag. Därför att vi tror att Gud vill säga någonting till oss genom dem. Och vi ska bara snabbt titta på de här breven så får ni läsa dem noga själva sen. Jesus börjar skriva brev. Då skriver han som ett vanligt brev till mottagare. Och varje brev som finns i kapitel 2 och kapitel 3 börjar då med till ängeln eller ledaren. Vi säger ängeln för församlingen i Efesos, Smyrna,
Pergamon, var det nu är någonstans. Och sen direkt på det så kommer avsändaren, den som har skickat det. Så säger han som har de 7 ljusstakarna, han som har ben som brons, han som lever, han som var död men lever. Och då använder han de här attributen som man hittar i första kapitlet. Så de kommer tillbaka. Det här som Johannes såg med Jesus. Nu ser han att Jesus beskriver sig själv när han skickar breven till församlingarna. Och han har en orsak varför han använder de olika orden till församlingarna. Och sen kommer beröm. Det här är bra hos er. Det är ju alltid ett bra sätt att börja ett brev, eller hur? Låta folk slappna av lite. Det här är bra, jag ser det här hos er. Och så kommer en tillrättavisning. Men jag ser också det här. Och så kommer uppmaning som säger, gör det här för att ändra det som är dåligt. Och så kommer alltid den här upprepningen. Den som har öron, hör vad anden säger till församlingarna. Och här står det, du som har öron. Det är riktat till oss som individer, inte till församlingar, utan det är riktat till individer. Om du har öron, lyssna då på vad det är Jesus säger till församlingen. För även om församlingen gör på ett sätt, betyder det inte att du måste göra likadant. Du kan vara det här ljuset som gör på ett annat sätt när man är en församling som inte fungerar som den ska. Du har ett ansvar inför Gud för vad du gör. För din kärlek till Gud, till människor och till världen. Och du har ett ansvar att göra det som är rätt. Och dessutom om man säger, du som har öron, hör vad andra säger till församlingen. Det betyder ju inte bara lyssna, va? Utan det är som när mamma säger till ett barn liksom, hör du vad jag säger? Då menar man liksom, kom igen, gör någonting. Eller hur? Det är inte bara lyssna, utan liksom att reagera, gör någonting. Lyssna på det jag säger och gör det jag vill att du ska göra. Så det är det Jesus säger. Inte bara lyssna på det, utan gör det som Jesus säger. Och så kommer det ett löfte. Den som segrar. Den som segrar. Därför att de här församlingarna, de står i en kamp. Då och idag. Där och då var det en kamp. Det var inte så lätt att leva i en värld där kejsaren var en gud. Och där man måste tillbe kejsaren. Där om man inte tillbad kejsaren, då var man en fiende till samhället. Därför att det var kejsaren som såg till att allt blev bra i samhället. Om jag inte visar lojalitet mot honom, då är jag ju emot mitt eget samhälle. Eller hur? Det fanns ett enormt tryck på alla att göra som alla andra. Och dessutom har vi alla de här handelsskrån, gillorna. Där hantverkare och handlare samlade sig i fackföreningar, men i föreningar, i gillen, skrån. Och var man inte med i ett sånt skrå, då kunde man inte sälja och man kunde inte köpa. Men om man var med i ett sånt skrå, då betyder det att man måste visa lojalitet mot dem också. Så man måste vara med på de fester som bjöds. Och på de här festerna, innan man åt, då tog man lite av köttet och offrade det till någon avgud först. Och dessutom avslutades festerna med orgier av alla slag. Med tjejer och med vin och med, inte vet jag vad de höll på med. Vill jag vara med på det? Om jag inte vill vara med på det, men då kan jag inte handla. Då kan jag inte vara hantverkare, för ingen köper mina varor. Och ingen vill ta emot mina pengar. Lojalitet. Där och idag. Hur mycket måste man anpassa sig för att man ska fungera i samhället? Det här är vad Jesus pratar om. Och det här var väldigt verkligt för dem. Och vi har inte i Sverige, tror jag, på det sättet. Inte på det sättet. Men du kanske möter det i din vardag. Kanske har den här frågan, hur mycket måste jag anpassa mig för att det ska fungera i min vardag? Hur långt kan jag gå i kompromisser för att det ska fungera? Inte för att jag ska bli rik nödvändigtvis, eller att jag ska bli berömd, men för att jag ska kunna försörja min familj. För att det ska bli rätt, för att jag ska vara trygg. Men runt om i världen idag så är det här en verklighet för våra trossyskon. Även om vi i Sverige inte möter det, så finns det många platser i världen där du inte kan få jobb för att du är kristen. Du kan inte studera för att du är kristen. Och du blir utstött. Och då är frågan,
Vem är jag lojal mot? Senare i Uppenbarelseboken så kommer det talas om att de enda som får handla, det är de som har det här tecknet 666 på sig. På pannan eller på handen. Och har du varit en av de där som undrar, vad står det 666? Mike brukar berätta hur när han började med Visakort långt bort i forntiden, hur numret på Visakortet var 666 och så någonting. Så det var ju nästan så i hans församling att det här måste vara antikrist. Men det är ju inte det handlar om, utan vad det handlar om det är att visa lojalitet någonstans. Och då kopplar vi det, för det här finns förstås en gammaltestamentlig koppling. Självklart, för det är Uppenbarelseboken. 5:e Mosebok, då säger Gud så här: ni ska bära på er panna och på er hand ska ni bära mitt förbund. På er panna så att ni alltid kommer ihåg det. På er hand så att ni alltid ser det vad ni än gör. Och det finns ju judar idag, som konservativa judar, som har de här små lådorna med 10 Guds bud eller med välsignelsen på, som de binder runt handen och som de fäster på huvudet. Som ett sätt att leva upp till det här budet. Men där handlar det om lojalitet. Vem är du lojal mot? Och när det talas om det här nummer 666 i Uppenbarelseboken, så det är inte det intressanta. Utan det står bara på nästa sida står det så här: men de som tror på lammet, de har fått hans märke i pannan och på handen. För de har visat lojalitet mot honom. Ja, de kan inte handla. De kan inte leva i samhället så där enkelt som man skulle vilja. Men de har hans märke. För de visar lojalitet. Och lojalitet är vad Uppenbarelseboken handlar om. Vad har du ditt hjärta någonstans? Vem är det du väljer när du måste välja? När du inte kan stå med en fot på båda sidorna. Hur långt kan man gå utan att kompromissa för mycket? Och då är svaret inte alls. Håll dig så nära Jesus som möjligt, är svaret. Så nära honom som möjligt. Det är bästa platsen. Och det säger Jesus till församlingarna. Han säger till Efesos. Så säger han som har de 7 lampställen och de 7 stjärnorna. Han som har koll på de 7 församlingarna. Han som har koll på precis vad som händer. Han som vet vad som pågår hos er. Han säger till dem, ni är uthålliga, ni har tålt mycket, men det finns ett problem hos er, ni har övergett den första kärleken. Efesos, som var den här berömda församlingen som sände missionärer överallt. Det var liksom där som missionsrörelsen började, eller på den delen av mindre Asien. Och de skickade missionärer till alla de här andra städerna. Det var en bra församling, de har bra undervisning. Och så säger Jesus, du har tappat den första kärleken. Och då är det något fel någonstans. Därför har du inte den här kärleken till Gud, till dina bröder och systrar och till människorna i världen. Då missar du någonting. Och Jesus säger, omvänd dig, utropstecknet. Det är det här uppmaningen. Och gör det du gjorde förut. För ibland är det ju så att om man har tappat den här kärleken, då kanske man får göra det man gjorde när man först var kär. I ett äktenskap. Kärleken går upp och ner i ett äktenskap. Men den behöver inte försvinna. Utan man kan göra det där som man gjorde i början. Vad var det som gjorde att jag blev kär i den här människan? Vad var det som gjorde att jag visade uppskattning? Eller fick uppskattning? Och så säger Jesus det till församlingen. Gör det som du gjorde i början. Det där som gav dig så mycket liv och så mycket kärlek. Gör det. Så ska vi se att kärleken kommer tillbaka. Den som segrar ska få äta av livets träd i paradiset. Smyrna. Jag har gått upp för kusten lite grann. En stor hamnstad där en låtsasbild, vad kallas det för? En modell av hur det kan ha sett ut på den tiden. Då säger han, det här är brevet från Jesus, den första och den sista. Jag var död men jag lever igen. Och det här kan syfta på att staden Smyrna var en jättestad 1000 före Kristus ungefär. Var otroligt stor, otroligt mäktig. Men så blev den intagen av fiender och till slut blev bara en by kvar. Den dog. Staden dog.
Men när vi kommer tillbaka på romartiden, då har man väckt liv i Smyrna igen. Den lever igen. Och Jesus säger, jag är den första och sista. Och jag var död, men jag lever igen. Jag vet vad det är att återuppväckas. En stark kejsarkult i Smyrna. Men det var problem med judarna som bodde här i stan. Därför att även om judarna hade rättigheter i romarriket att tillbe bara Gud, de behövde inte tillbe kejsaren eller romerska gudar. De hade specialställning. Så de kristna sågs ju som en judisk sekt från början. Och då var det ganska enkelt att vara kristen på så sätt. Men ju mer de kristna började skilja sig från judarna och de började poängtera Jesus mer och mer, då tog judarna avstånd från de kristna och det blev en hel del angiveri. Så man sa att nej, de är inte alls en del av vår sekt. De måste be till kejsaren. De måste göra allt det här andra. De är inte en av oss. Och det här hände mycket i Smyrna. Så de hade det jobbigt. De hade problem med judarna. Men Jesus säger, jag känner ditt lidande och din fattigdom. Men vet du vad? Du är rik. Du är inte fattig, du är rik. Och inte bara att han känner till lidandet, han har själv lidit. Han har själv upplevt lidandet. Var inte rädd, säger han. Var trogen till döden. Det finns inga minustecken i Smyrna. Det finns ingenting som Jesus klagar på. Utan han säger bara, jag vet hur jobbigt ni har det. Och jag vet att ni är uthålliga, att ni håller fast vid mig. Och så den som segrar, han ska få livets segerkrans. Han ska få livets krona. Och en krona fick man när man kom tillbaka från en seger. Kunde en soldat få, en härförare kunde få en segerkrona. En stor ära, en stor position liksom. Att wow, jag har fått en segerkrona. En medalj. Det fanns olika segerkronor. Och så får man den här medaljen. Och han säger, det här ska du få om du segrar. Då ska du få det. Pergamon. Staden där Satan har sin tron, säger Jesus. Jag vet att det finns där Satan har sin tron. Och i Pergamon fanns ett stort tempel till guden Zeus och till Athena. Det var en Zeus-kult som hade sin fokus där uppe. Och det här är då, nu är den här staden borta, den finns inte längre. Den undre bilden visar den här teatern. Ni ser hur det sitter hur man kan sitta där och lyssna. 24 000 tror jag det ryms där. De har tagit in 16 000 på Globen, läste jag. Här pratar vi 24 000. Men uppe på toppen på den här klippan, den här staden byggd på ett berg, där fanns då hela den här kulten. Här fanns alla templen till kejsare, massa olika kejsare, till alla de grekiska gudarna, till romerska gudar. Och så säger Jesus, ni bor i staden där Satan har sin tron, men jag vet att ni håller fast vid mitt namn. Ni har inte förnekat mig. Men problemet är att några av er följer Biliams lära och Nikolaiternas lära. Biliam, han är en profet i Gamla testamentet i 4:e Mosebok. Och när Israel skulle komma in i landet Israel, Israels folk har kommit från Egypten, ska de in i landet Israel. Då kommer det en kung som säger till Biliam, kan inte du förbanna Israel så att de förlorar? Och Biliam säger, ja, ge mig pengar så går jag och gör det. Så han går och ska förbanna Israel. Men han kan inte. Och det är här Biliams åsna kommer in, ifall du har hört om honom. Här är pratglada åsnan. Så Biliam, han kan inte förbanna Israel. Han säger, de kommer vinna seger, men jag har ett tips för dig, kungen. Har du några vackra flickor i ert land som ni kan skicka ner till israeliterna? För då kan de förleda männen där. Och så gör de det. Och så blir det omoral. Och det blir avgudadyrkan. Och Israel lider nederlag. Och det här var Biliams lära. Att föra in sånt här som distraherar. Sånt som tar bort fokus på det som Gud vill. Nikolaiternas lära, det finns inga klara saker vad det handlar om. Så det ska jag inte ens säga någonting om. Det finns en massa teorier. Men det var uppenbarligen någonting som förde folk bort ifrån Gud. Och Jesus säger till dem, vänd om snabbt. Dröj inte, vänd om. Han säger till enskilda, du som hör mig, vänd om. Du behöver inte hänga med de andra. Och den som segrar ska få det dolda mannat och en vit sten med ett nytt namn. Och det här är mysterier. Vad i hela världen betyder detta? Ja, det dolda mannat, kan handla om att Jesus kan
ge mat när man själv inte, alltså när man inte kan själv köpa och sälja, därför man inte vill kompromissa, så vill Jesus vara livets bröd och han vill vara den som förser ändå. En vit sten med ett nytt namn. Hela världen betyder det. Vem vet? Det finns en massa teorier. Det märks när vi kommer dit. Det kanske är en sån där fästmansgåva. Och så står det gulleplutt på stenen. Kanske? Vet vi inte. Jag tycker det var en bra förslag. Och så kommer man ner för Tyatira. Så säger han som har ögon som eldslågor och fötter som brons. Tyatira var en hantverksstad. Man hade keramik, man hade brons, man hade textil. Lydia, som vi pratar om i Apostlagärningarna, hon kom från Tyatira. Hon som handlar med purpurtyger. Men henne träffade de någon annanstans. Men det var en rik handelsstad. Väldigt svårt att leva om man inte ville vara med i skrånas fester och orgier. Väldigt svårt att inte kompromissa på det här sättet. Beröm, jag ser era gärningar, er kärlek och er tro. Det är bra, säger Jesus. Men ni tolererar Isabel. Och Isabel i Gamla testamentet, i kungaboken, var en drottning som kom från ett främmande land som införde Baalstyrkan till Israel. Hon manipulerade kungen så att landet vände sig bort från Israels Gud. Och här talas det om en kvinna, det andra var Nikolaiterna. Nikolai måste ha varit en man som hade felaktig lära, här har vi en kvinna, en självutnämnd profet som kommer med omoral och avgudadyrkan. Tänk att det är så lätt att falla för dem. Och vad Jesus säger till dem är att håll fast vid det du faktiskt har. Och den som segrar kommer få makt över folken och kommer få morgonstjärnan. Jesus kallas själv för morgonstjärnan i Uppenbarelseboken. Precis innan solen går upp. Det enda man ser, det är morgonstjärnan. Morgonstjärnan som säger, nu är morgonen strax här. Och det här är vad Jesus lovar folket. Sardes. Så säger Jesus om de 7 andarna och de 7 stjärnorna. Det finns några bland er som inte har fläckat sina kläder. Oj, oj. Han säger, ni har rykte om er att vara bra. Men det är det inte. Ni är döda. Så det här är en församling som kanske andra församlingar ser upp till. Man tycker att de gör så mycket bra saker. De säger så mycket bra saker. Men Jesus säger att ni gör grejer men era hjärtan är inte med. Ni säger saker men det finns ingen kärlek bakom. Det är några få bland er som inte är smutsiga. Vakna, annars kommer jag som en tjuv. Stärk det som är kvar och omvänd er. Och om ni gör det, då ska ni få vita kläder. Och ni ska få era namn i livets bok. Sardes var en plats där man hade ull, svart ull. Och man var berömd för det ullen. Och Jesus säger, ni ska få vita kläder. Vitt som handlar om renhet, om helighet. Philadelphia. Så säger Jesus, han som är helig och sannfärdig. Han är den som har Davids nycklar. Jag ser att ni har bevarat ordet, ni har inte förnekat mig, säger han. Det är jättefint. Och han säger inget dumt om staden, han har ingenting att klaga på. Utan han säger bara, håll fast i det ni har. De här led hårt under judarnas angiveri. Det var många som hade blivit martyrer eller hade blivit fängslade. Och de kände sig utstötta från den judiska församlingen. De kände sig utlämnade. Och då säger Jesus, jag är den som har Davids nycklar. Även om judarna inte vill ha mer att göra. Han som är judarnas Gud, han är fortfarande på er sida. Jag är den som har Davids nycklar. Och den som segrar ska få bli pelare i Guds tempel och ha Guds namn skrivet på sig. Ska få vara med där på den plats där Gud blir förhärligad. Laodicea, den sista staden. Så säger Jesus som är det trovärdiga sanna vittnet. Han som är upphovet till hela skapelsen.
Det här var en rik handelsstad och den var vid den här korsvägen. Den vägen som gick från norr till söder och från öst till väster. Alla som skulle från Europa till Afrika eller till Asien, alla passerade Laodicea. Det var liksom the place to be, en fantastisk stad att vara på. Den var rik. De hade också textil och dessutom hade de en medicinsk skola och de tillverkade ögonsalva. De var berömda för det. Och de hade inget vatten själva utan de fick forsla in vatten. Fick kallvatten från en stad och så fick de hetvatten från varma källor som kom via viadukter in i stan. Men när det där vattnet hade kommit in i stan då hade det hunnit bli ljumt. Och ljummet vatten, det är inte så härligt. Och Jesus säger till dem, han säger ingenting positivt om staden. Han säger bara negativt, han säger direkt, ni är ljumma. Ni är varken kalla eller varma. Jag önskar att det var antingen kalla eller varma. Men som det är nu så kan jag inte ens ha mer att göra. Ni är ömkansvärda, ni är fattiga, ni är blinda, ni är nakna. Ni tror att ni är rika. Ni tror att allt står väl till. Men ni är blinda, ni är nakna. Och då säger han, köp renat guld och köp salva för ögonen. Det här säger han till en stad som tillverkar ögonsalva. Han säger, förstår ni måste kunna se vad som händer omkring er. Ni måste ha insikt och det är bara jag som kan ge er det. Det spelar ingen roll all den här rikedomen att ni är så berömda i stan. Det är bara jag som kan ge er insikt och förståelse. Så köp salva från mig, säger Jesus. Och gör ni det, den som segrar får sitta hos Kristus på hans tron. De här 7 församlingarna, de är exempel på församlingar. Det kanske var precis så här då. Mycket väl kan ha varit det. För när jag tittar på det här så tänker jag att men jag kan nog se att en församling kan vara på det ena eller andra sättet. En församling där man har tagit in undervisning som för folk bort ifrån Gud. En församling som tror att de är så framgångsrika. Men egentligen gör de allt bara för att få eget beröm. Och de gör det inte med kärlek till Gud eller kärlek till människor. Eller en församling som kämpar och lider. Och som bara säger, Gud, ha förbarmande med oss. Hjälp oss genom den här dagen. Som Smyrna, där Gud sa, jag ser er och jag har lidit tillsammans med er. Eller Philadelphia, vilken broderskärlek ni har. Jag ser den. När vi läser de här församlingarna och så står utav varje brev med, du som har öron, hör vad Guds ande säger till församlingarna. Och det är utmaningen jag vill lämna till dig och till mig. Var är jag någonstans där? Det här är inte problem som bara fanns då. Isabel-människor finns idag. Nikolaj-människor, vilka de nu var, de finns säkert idag. Kompromissandet lockas vi till varje dag. Rädslan att inte kunna, rädslan att vara annorlunda, den finns där. Och rädslan för vår egen trygghet, vår familjs trygghet. Hur ska det gå för oss om vi ska hålla fast vid Jesus så mycket? Och så säger Jesus, den som segrar, han ska få allt det här. Håll dig så nära Jesus som möjligt. Och så finns den uppmaningen, vänd om, vänd om. Även församlingen där sa, du är död, vakna. Det finns hopp fortfarande för dig. Och Jesus säger till församlingen, jag står vid dörren och knackar. Om någon öppnar, inte om församlingen öppnar, inte om pastorn öppnar, men om någon smyger fram och öppnar dörren, då ska jag komma in och så ska jag ha måltid med den personen. Här handlar det om du och jag. Som individer. Jag behöver inte följa strömmen, inte ens med min församling. Utan jag kan få vara en katalysator till någonting nytt i församlingen. Det är vår kallelse. Det är för Jesus, han är inte barnet längre som låg i krubban. Utan han kommer som konung. Han kommer som den triumferande härskaren. Och även om han fortfarande är vår vän, han är vår närmaste vän. Han är han vi kan prata med om allt. Han som möter oss, som ser oss. Så är han också den Gud som man får falla ner inför. Och säga, Gud, här är mitt liv, ta det. Gör vad du vill med mig. Vi ber. Jesus, jag tackar dig
För att du inte förändras. Att genom hela historien har du varit densamma, även om det har uppenbarats på olika sätt. Och jag vill be att idag att vi skulle få se dig, se det som du är, jag vet inte om vi skulle klara av det. Men få en glimt, Herre, av mer av dig i våra liv. Jag ber, Far, att vi skulle få använda ditt ord som en spegel. Att se var vi behöver ändra riktning. Var vi behöver vända om. Därför du är värd all vår lojalitet. Du är värd vår tillbedjan. Och att hålla oss så nära dig som möjligt, det är vår längtan. Inte att se hur långt bort vi kan gå. Herre, dra oss till dig. Och jag vill tacka dig för din kärlek till oss. Att idag ger oss nya chanser. Idag är vi dina. Idag är vi födda på nytt. Idag lever vi tillsammans med dig. Idag har vi auktoritet över ondskan omkring oss. Därför att du har segrat, Jesus. Och en dag kommer det bli synligt för hela världen. Tackar dig för det, Jesus. Amen. Men klockan är jättemycket. Så känn dig fri att gå. Är det någon som vill kommentera?